Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens kortfilm är The Ratcatcher. Filmen i korthet. Ja, baserat på en berättelse av Roald Dahl så kommer en råttfångare som har blivit anställd för att stoppa ett inbrott av råttor på en bensinstation. Han visar sig vara minst sagt excentrisk och utav detta så rullar det på. Ja, men det är bra summerat. Det känns ju också intressant hur den här filmen är uppbyggd med tanke på att vi har ju dels den här han som ska vara berättarrösten eller narrator som det heter på engelska. Så det känns lite grann som att han spelar två karaktärer. Dels att han ska vara narrator och så sen att han ska vara en karaktär som upplever det som händer i filmen. Och så sen så känns det som att jag funderar på om de har byggt upp kulissen. För det känns som att bakgrunden verkar vara liksom målad på ett visst vis. Men jag vet liksom inte riktigt om det är så. För att det känns ju som att de är liksom inte ute på ett riktigt ställe. Utan det känns mer som en kuliss. Ja, det är väl en sån här matte painting-teknik när de har byggt upp en ganska grundläggande bakgrund och sen liksom målat upp resten. Så det blir som ett falskt djup i bilden. Det syns ju ganska tydligt när han ska gå runt den där höbalen bland annat. Mm. Och det känns ju också som att med tanke på att hur sättet som den är uppbyggd på så känns det lite grann som en pjäs. Mm. Med tanke på att först så ser man hur han berättar och så sedan så tar han fram alltså den här ratcatchen någonting från fickan och det är ingenting där utan han beskriver vad det är för någonting. Mm. Och liksom allt eftersom liksom filmen går så börjar det liksom gå till att men det kommer fram en råtta och så sen så blir den liksom lite så här halvt animerad. Så det är ju riktigt snyggt gjort. Ja, det är väl en stop motion effekt tror jag. Jag gillar hur dialogen den bara flyter på. Det är som inget hack i dialogen alls. Och hur narratorn hoppar mellan sina två olika karaktärer. Det är så seamless när det flyter på. Och det är väldigt behagligt att lyssna på. Mm. För att vara mycket dialog som kommer väldigt snabbt på en så känns det som att man hinner ändå med. För att det flyter på så bra. Så jag tyckte de har gjort det väldigt bra när det kom till dialogerna. Jag har inte läst originalverket. Men det känner jag nästan att jag vill göra nu. Det är kul att se att det är Ralph Fiennes som är råttfångaren här. Han är ju Francis Dolarhyde i Red Dragon. Jag tyckte jag kände igen honom. Det är fruktansvärt bra skådespeleri. Karaktärerna, att de lever verkligen sig in i karaktärerna. Helst råttfångaren, jag tycker han hade bäst scenvaro, skulle jag säga. Det är en kreativ användning av den här berättaren. För att, med tanke på att det är baserat på en kort berättelse i bokform alltså. Och att då ha den här berättaren som en sorts verktyg till det. Att kunna använda sig av ska vi säga, berättelsens flöde med ett mer visuellt medium. Jag gillar också det här allt eftersom filmen blev liksom lite mer galen. Man liksom fick se de här inzoomningarna på ansiktet. Och man såg liksom en karaktär som liksom började se ut som en råtta. Att han hade liksom råtttänder. Och det tyckte jag också var snyggt gjort. Ja, den där inzoomningen när de byter, när ena karaktären ska spela råttan. När han ska visa hur han dödar råttan utan att använda händerna eller fötterna.
Det var verkligen snyggt filmat. Bra användning av ljus. Det är Wes Anderson som står för den här filmen, ska jag säga också. Han har ju lite speciell stil med sitt filmande och sådär, så att jag tror det är en bidragande orsak till hur den är upplagd. Alltså det är väldigt många fina vinklar de använder. Bra användning av utzoomning och inzoomning. Jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda? Övriga tankar? Kanske lite mer användning av rekvisita. Kanske. I det här fallet spelar de ju lite teater. När han går in i fickan och ska ta ut någonting så har han faktiskt ingenting i handen. Och sen ett annat exempel där de faktiskt tar... Det är någon person som kommer från ingenstans, kommer upp med en låda för att kunna ta ut en faktiskt uppstoppad mus i det här fallet. Eller en modell av en mus i varje fall. Så det är ju lite, har de ingen rekvisita eller har de faktiskt rekvisita? Ja, det skulle faktiskt kunna funka om de hade lite mer. Som klart, den funkar utan, men jag håller med, det skulle kunna vara bra att ha. Det var väl som att känna att med tanke på att narratorn, han skulle spela 2 roller, att de kanske skulle kunna haft en person till som spelar den andra personen, så kan den personen som ska vara narrator koncentrera sig på den rollen. Men den funkar ändå i sitt syfte, men annars så kan jag liksom inte komma på något mer än vad ni redan har tillagt. Förstår vad du menar. Men ja, alltså jag tycker att den funkar. Alltså jag gillar den som det är. För jag tycker liksom det tillför med flödet i dialogen. Att han hoppar mellan de här karaktärerna. För att den karaktären som han spelar, som ska vara där och se allting, har inte så jättemånga dialoger. Så därför passar det att han är både berättarrösten och en karaktär. Jag tror det också är lite syftet i det här fallet. För det här är också en lite återberättelse vad som hände. Vad som hade hänt utanför den här bensinstationen då. Han upplevde det här och så förklarade han både i detalj och han förklarade vad han faktiskt sa till den här råttmannen. Så jag tror det har ett syfte. Men jag ser vad du menar och det absolut, man skulle kunna gjort det på båda sätten. Det hade varit kul att se hur det hade sett ut. Ja, men då får jag önska er hej och ö för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då.